Jag har tagit massor. Jag ser en växande klyfta mellan verklighetens folk och kulturetablissemanget. Detta är i grunden ett demokratiproblem. Inom kulturvänstern har verklighetens folk och dess liv sedan länge varit det självklara objektet för hån, spe och förlöjligande. Detta har stått klart i filmer och böcker i mer än 30 år. Den som till äventyrs gillar tavlor som föreställer något bör göra avbön direkt. Då har man nämligen nazistiska böjelser. Har det påpekats från olika håll inom kulturetablissemanget. Jag brukar hänvisa till vad som diskuteras vid köksbordet. Där talar man om skolan, hushållskassan, hur det är på jobbet, de gamla föräldrarna, hur man ska få tid för varandra och hur man ska pussla ihop nästa helg. Man har inte tid för alla konstiga konstnärliga konstnärligheter. Vi inom alliansen talar ofta om frihet. Frihet från skatter, frihet från regleringar. Och det är bra, det ska vi göra. Men verklig frihet innebär också att slippa vara påpassad i sitt privata liv ifrån finskryttande ideologer. Om detta talar vi allt för sällan. Verklighetens folk! Det är hög tid att börja respektera er för just det ni är, nämligen helt vanliga människor.